Välkomna tillbaka till en helt ny video på kanalen. Idag är det så här att vi ska testa Sveriges absolut bästa sushi. Vi ska testa Sushi Shu. Sushi Shu, det är lite svårt att säga. Det har en Michelinstjärna och förhoppningsvis kommer vi testa den sämsta sushin i dagens video också. Så stay tuned, like... Fuck det där. Så glöm inte att likea videon, prenumerera också jättegärna på kanalen och kommentera vad vi ska testa nästa gång ifall Sveriges bästa pizza, Sveriges bästa vad fan som helst. Sveriges bästa kebab. Ska vi testa det? Ja. Nu ska vi testa sushi i alla fall. Och vi har bokat in en sån här... när man sitter bakom baren och så får man alla bitar en bit i taget. Och det är inte billigt ska jag säga. Så likea videon och kolla på alla annonser. Så drar vi in och käkar lite. Vart går man in då? Hey. Kolla här. Michelin. Är det bara att gå in? Vi börjar med en liten Kirin Ichiban. Kör en liten Kirin Ichiban här. En liten rolig grej med den här restaurangen också. Det är att det är Ishishaki, fotbollsspelaren. Är det? Hans bror. Jaha. Ja. AIK. Jag är djurgårdare så... Bra, det ska man vara. Det är rätt. Så här är då... Som men sagt, det är inte 100% va? Alkohol? Ah. Nej, det är inte. Det är risotten. 100% alkohol, då dör man. Nu har de börjat med maten här också. Jag vet inte vad det första som bjuds på är, men vi får se. De håller på att skära upp massa fisk. Så här ser det ut också. 985 kronor. Är det du som betalar? Jag betalar. Ja. Hallå. Tjena. Välkommen. Tackar. Vi har lite ochibori. Bara för att vaska fingrarna lite. Ah. Okej. Okay. Yes. På Yellowtail. Gyramassa. Magen typ av Yellowtail. Tanken är att marinera det i sojaverin. Perfekt. Tack, tack. Ska du testa? Du får testa först. Okej. Okay. Vad var det för någonting? Yellowtail. Okej. Mm. Vad smakar det? Fisk. Ja, det smakar fisk. Det var ganska gott. Det var ganska gott. Den är så här insmord i sås. Det är nice. Det här är nice. Tummer upp. Bit nummer två. Så furu fuku daikon. Lite dashikok till rättika. Med senaps, miso och salladslök på toppen. Rättikan kan man inte vara varm. Så var försiktiga. Men ät rättikan och så dricker ni dashik. Och så lite sak för lite sak här. Skåda. Ja, så här ser den ut. Rättiga. Det är ingen fisk det här då? Jag tror inte det. Tar man hela en tugga nu? Den kunde ju vara varm, så försiktigt. Mm. Skulle man dricka sushi? Ja, ska man smaka det här också, sa han det? Man skulle dricka det här efter. Det här är miso-soppa. Var det gott? Ja, det var ganska gott. Men jag är inte helt där än. För det kommer en bit i taget. Det blir lite jobbigt när man måste sitta och vänta. De står och förbereder lite wasabi där borta. Jag tror du kan zooma in så man ser. Och nu har de ju riktig wasabi på det här stället jämfört med andra sushi-ställen. Det är många restauranger som använder... Vad heter det? Vad är det? Pepparot. Pepparot. Det ser inte ganska riktigt. Nej. Bläckfisk och någon Amarona musla, tror jag. Jag vet inte vad den hette. Nej, jag har ingen aning. Vad hette den? Något sånt. Ska vi testa den här igen då? Okej. Bläckfisk och musla. Bläckfisk och musla. Du ska ta lite färskriven. Den här är stark jämfört med vanlig... Inte. Det är lite svårt att käka med pinnar, men ja, vi kör. Oh jävlar. Det är kvar. Men det var gott. Vi testar musla också. Det här var nice. Här har vi muslan. Så har vi lite mer umami-driven stil. Mest saki i paketet. Den var ju inte lika god som bläckfisken skulle jag säga. Det här är ju väldigt så här, seg fisk.
det här är ditt huggmotstånd. Nej. Nu ska Molly testa riktig wasabi för första gången. Vi måste ju ta en liten bit där. Så är det. Ja. Du känner, den är stark jämfört med... Den är sjuk, men jättestark. Det är norsk piggvar och åländsk regnbåge som man doppar hastigt i en kokande kombidashi. Så har ni en liten boll med riven lättika på toppen. Den häller vi på lite ponzu, som syrlig sojasås då. Så den blir liksom smaksättaren. Så del upp den här bollen på båda fiskbitarna. Ta en lite salladslök till. Nice. Skoda. Tack, tack. Så här ser den ut. Ja, nu börjar det bli lite riktig mat här, känner jag i alla fall. Tillagat liksom? Ja, nej men inte tillagat, men bara att det känns som en riktig bit. Ska vi dela upp den här? Så här ser den ut inuti. Vad var det, en ostboll? Nej. Nej, med rättiken. Jaha. Vad är rättiken? Den som var den första också. Är du säker? Grönsaker. Är det som ättika? Nej. Nej. Skivbar och åländsk regnbåge. Hastigt hoppat i en kokande kombidashi. En liten boll med riven ättika på toppen. Sen häller vi på lite ponzu, som syrlig sojasås. Den blir liksom smaksättaren. Jag vet inte. Den här fisken, första, piggvar, piggvar. Det var ju inte min favorit. Va? Det är sjukt då, tycker jag. Ja. Det smakar Östersjön. Alltså verkligen som att man är i Östersjön. Vad tyckte du om den här lilla bollen? Den smakar inte så mycket. Soja typ. Men laxen, den smakar riktigt Östersjön. Alltså, tänk att du är ute på havet och du känner så här fiskdoft. Det är ju inte bra att du förklarar innan du äter. Den här är man lite stressad med att käka. Men vi testar. Vad var det för fisk? Havsabborre. Havsabborre, det är gott. Okej. Och hur käkar man de här rätt? Alltid en tugga. Man lägger kan lägga fisk mot tungan. Oh. Men det är lite valfritt. Det här var bra. Det jag tänkte på nu, för det här är första rätten vi får med ris. Det är inte sånt sushi-ris man får på vanliga restauranger. Det är inte. Ja, men det är inte sött. Det är inget socker i det här. Och på vanliga sushi-restauranger, då brukar de ha massa socker i riset. Men, ja, det var gott. Review. Okej, nu har vi käkat här inne på Michelin-restaurangen Sushi Shou. Och om jag ska vara helt ärlig, så var det under mina förväntningar. Va? Ja, det var väldigt gott. Men det är inte... Det är inte på den här toppnivån som jag trodde. Med tanke på att jag har käkat på Minako tidigare. Som har både känslan. Det är lite färre personer inne tror jag. Jag får med att det var 8 eller 10 som satt inne på Minako. Här är det, här inne var det 14. Så det är väldigt trångt där inne. Vi fick ganska bra platser. Mm. Men... Alla andra satt ju så här. Det är ju det. Och här, servicen var jättebra. Servicen får 10 av 10. Mm. Jättetrevliga, berättar om allting... Lite roliga också, ja, men sushin överlag är inte, det är ingenting jag kommer betala 1000 kronor igen för per person. Nej. 985 om jag ska vara helt exakt, men... Men tror du att det beror på att det är riktigt, alltså att det är riktig fisk och liksom sushi på riktigt, eller för... Det är ju det, man betalar ju mer för upplevelsen och få bitarna, att han kommer ut med en bit i taget, ja. Och att de gör så där. Men det finns... Andra ställen som jag lätt betalar 200 spänn på för 14 bitar sushi. Jag är ju inte mätt efter det här. Nej. Det var 10 bitar. Det är liksom... Förrätt. Ja. Och så tänker man, ja, nu kommer det mer bitar. Nej, nej, nej. Nu kommer notan. nej, men det var ju så. Men vi ber oss vidare till Sveriges sämsta sushi. Det kommer vi inte testa idag. Ursäkta. Tjena. Hej. Har du någon aning om Sveriges sämsta sushi? Nej. Ingen aning alls. Men jag råkade höra recensionen, jag håller med. Du håller med? Ja. Det är lite ont om mat och lite... Det är inte värt pengarna kanske. Nej. Ja, men ha det så bra. Kolla här, vi får till och med medhåll här. Vilket är bra. Eller, jag vet inte fan om det är bra, men... Vi beger oss till Sveriges sämsta sushi. Det testar vi imorgon. Och så får vi se ifall det blir matförgiftade eller inte. Nu är det så här i alla fall att...
att jag har testat den bästa sushi. Jag tänkte läsa lite recensioner från den. Och nu ska vi testa Sveriges absolut sämsta sushi. Och här, det här är grova recensioner, jag är inne här nu. Vi kan börja här. Senaste recensionen som har skrivits är: det äckligaste jag någonsin har ätit. Ät inte här. Någon annan kanske tycker att det är gott, men inte jag och min familj. Jag gör samhället en tjänst. Och den här är rankad 148 av 150 sushi-restauranger i hela Stockholm. De andra har inga recensioner. Den här har ändå... På negativt hade den... Eller på hemskt. Alltså det är en stjärna. Då har den 30 och på dåligt har den 21 recensioner. Så den har ganska många recensioner som man kan förlita sig på. Och sen ska vi läsa lite recensioner här också från Sushi Show. Det ligger ju etta här. Ja, det är också, om jag ska vara ärlig, så är det negativa recensioner här. Det är också inte så bra för att ha en stjärna i Guide Michelin. God mat, men ingenting extra för att höja upplevelsen. Var här för 3 år sedan och blev förtrollad. Men nu känns personalen oengagerad och ovillig att ge kunden information kring tillagningar och råvaror. Den tycker jag inte stämmer dock, för att personalen var jättetrevlig. Dock var det ingen upplevelse, alltså det var inte wow att vara där. Den här har ganska dåliga recensioner, jag trodde inte det, jag trodde att den skulle vara bättre. Men det är som jag sa, men nu drar vi in här i alla fall och testar Sveriges sämsta sushi. Jag är fan nervös, ifall man blir matförgiftad eller vad som helst. Jag vet inte ens om de kommer låta mig filma. Ja, vi får se. Här har vi den. Necco Group. Jag kommer vara helt ärlig, jag tror att det här kommer vara bättre än det andra. Alltså. Vi får se. Ja, det är 2 restauranger. Det är massa folk som sitter här också. Vad är det för skillnad då? En är dumplings och en är sushi. Vi ska testa sushi. Ja, vi får se. De har ju lite samma uppställning som på Sushi Show. Att man kan sitta här framför baren och så får man sin sushi. Nej, jag vet inte fan alltså. Jag har ingen aning. Men här får ni se. 9 bitar, 113 kronor. Det är väl lite mer rimligt kanske än 1000 spänn som det kostar på Sushi Show. Här kan vi se också när de gör sushi. Så där ser det ut. Tjena! Har ni någon sån här blandad sushi? Ja. Vad sa du? 11. Ja, men ta en 11 då. Det blir jättebra. Det första vi ska göra i alla fall, det är att testa deras misosoppa. Sushi Show var den riktigt god. Åh, jävlar, salt. Alltså den är inte jätteäcklig, men den är jävligt salt. Alltså jag har aldrig ätit en så här salt misosoppa. Och jag köpte en 11 bitars sushi, kostade 145 kronor. Jag har ingen aning om vad det är för sushi, men de gick och frågade mig efterhand, vilken nummer hade du? Så jag hoppas inte att de gör någonting bara för att de såg kameran. Jag försökte vara lite diskret med kameran, men ja. De kan inte förändra fisken ändå liksom. Men jag är lite rädd, jag är lite skraj. Med tanke på att den är rankad så långt ner och har så mycket dåliga omdömen. Ja. Och jag måste bara säga att jag är inte jättekräs. Oj, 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 vilken frisyr. Jag är inte jättekräsen när det kommer till mat. Utan jag äter lite allt möjligt. Allt som bjuds på, kan man säga, typ. Förutom banan. Men... Så jag har ju liksom... Jag är inte jättebra på att betygsätta mat. Men man märker ju ifall det är någonting som inte är gott. Men jag kommer komma in här med lika öppna armar som Sushi Show. Där är jag besviken alltså. På det stället. Så de här kanske är bättre. Här har vi den. Det ser ut som en helt vanlig billig sushi. Inget speciellt liksom. Ganska fin avokado. Crab sticks, lax. Gurka i rullarna. Luktar väldigt mycket så här sunkig sushi. Om ni fattar vad jag menar när jag säger så. Vi ska testa alla bitar här. Jag trodde jag skulle få mer olika typer av fisk, men jag är nog glad över att det bara är de här. Vi börjar här med laxen. Nej, det gör vi fan inte. Den är jag rädd för. Avokadon kan vi börja med. Det här känns tryggast. Alltså riset smakar nada. Och vanligtvis brukar det ju vara så att när man är på lite sämre sushi ställen, då brukar de hälla på massa sås och skit för att väga upp smakerna. Men det här sushi-riset, jag ska bara testa riset. Här har vi bara riset. Vi testar bara
Nej. Alltså det, de har snålat med, för det finns ju den här sushi vinägen eller vad fan man nu brukar ha i riset för att det ska bli lite sött. Den har de snålat brutalt med. Vi går in på en rulle. Rullar är min favorit sushi egentligen. Det är riset igen alltså. Det här är det läskigaste, jag vågar fan inte. Jag ska börja med lite ingefära här. Man behöver ingefära för att bryta av smakerna mellan varje bit. Det är... Ta en gammal japan till mig en gång. Ja, den är bra. Ingefäran var riktigt god. Jag gillar såna här ingefära, så här riktig lök ingefära. Det saknade jag på sushi show. Okej, vi kör då. Alltså riset förstör ju så mycket. Det är så dåligt. Jag gör fan bättre sushi själv när jag... När jag gör sushi ris hemma, då snackar vi. Det är Sveriges bättre än sushi show. Men deras ris var fan inte heller bra. Nej. Alltså det är överkomligt. Det är det. Jag hade nog inte ätit det här frivilligt igen. Men om det skulle vara så att någon skulle bjuda mig på sushi och de skulle ta in mig hit. Alltså jag hade blivit lite besviken. Det hade jag blivit. Ta mig till i alla fall något så här rimligt ställe. Jag gillar när det kommer lite såser och skit på. När det är så här konstigt. Ja. Nej. Men om man ska jämföra det här nu. Det är klart Sushi Show har bättre kvalitet på alltihop. Men priset på Sushi Show är 10 gånger, nej, hur mycket, jag vet inte fan, matte, 8 gånger så mycket som det här. Det är ju bra om man ser till det. Att man kan få sushi, det finns säkert billigare ställen än 145 kronor för 11 bitar också. Ja, det var allt för dagens video. Kommentera nedan vad ni vill att jag ska testa nästa gång och jämföra bästa versus sämsta. Så gör vi det, så ses vi i nästa video och likea videon. Och vi kommer ta över YouTube nu tillsammans.